det är fyra glas som är som man kan komma in. Ja. Där ser du. Där är sköt. Där ska vi hoppa in. Ska man hoppa in? Ja. Vår. Där. Fan, ser du inte mina missiler åker rakt igenom det ibland? Ja. Ja. Nej! Jag ser det. Kör. Aj. Nej! Svinära! Och jävlar vad jag kommer bryta min rygg. Nej! Ej, jag fastnar typ. Jag vill testa med en MK2 och se ifall det går. Ej, den här snubben flyger. Va? Han sprutar fan eld genom munnen. Jävlar, han flyger. Kolla på honom. Han kör bänkpress här. Säg inget, jag vill se. Jag vill se med egna ögon. Nej, jag dog. Jag är en jävla muslim också. Jag har inte börjat. Svagare. Jag kan inte ta det i verkligheten, Inget. Jag ska inte prova. Nej! Va? Yes! Nej! Ja! Ja! Nej. Jag låter dig vinna lite. Nej. Inte riktigt. Jag är så jävligt stark än dig alltså. Jag släppte helt där. Jag var jättesödig. Aj. Du fick den ena överleva. Han som inte körde. Nej. Ja, man ska köra över dem. Och sen plogen tar dem. Ja. Okej. Okay, jag har ett offer här. Okej. Kör på gatan. Det var så jävla snö. Oh. Så smäller det också. Det här går fint. Det är så ta en skallupkurva.